lyssna väldigt noga, för det här med latin, vet du, det är så svårt. Ni ska lära er hur förhållandet mellan en man och en kvinna ska vara i alla våra fem latinamerikanska danser. Föreställ er att jag står i en bar. Och i det här baren så har vi en man och en kvinna. Varje dans ska gestalta en olika stadie i deras förhållande. Cha-cha. I det här rökigt bar så har vi Greta som står här med alla sina vänner. Och så har vi Kalle som står här med alla hans vänner. Och Kalle står på den här sidan av baren och han tittar över på den sidan. Och han säger Greta, snygg och sexig. Och han tittar på henne och säger, oj, hon är intressant. Och sen Greta står på den här sidan av baren. Och hon sitter på Kalle och så fort som hon tittar på Kalle. Kalle vänder om och tittar iväg, för han är lite generad. Och hon tittar på honom och säger, oj, han är snygg. Men nu tittar han tillbaka och då tittar hon iväg. Och när hon tittar tillbaka så tittar han iväg. Och när han tittar tillbaka så tittar hon iväg. Och ingen tittar på varandra, men de flyttar ändå. Och det är fräck och det är livlig. Sen kommer vi till samba. Kalle börjar närma sig Greta lite grann. Och Greta börjar närma sig Kalle lite grann. Och med sin kropp, hon börjar säga till honom, det här kan du få. Och han säger, det här kan du också få. Och han juckar och hon juckar. Och kroppen kommer igång. Och sen kommer vi till rumba. Hon står där. Och han säger detta. Och han är som en liten pojke i en godisbutik. Han vill ha alla godis. Och hon säger, kolla på mig. Titta på mig. Det här kan du ha. Det här får du inte. Det här kan du ha. Det här får du inte. Han kommer, jag vill ha, jag vill ha, jag vill ha, jag vill ha, jag vill ha. Och sen har vi passadoble. Den dansen som vi säger är mannens dans. Han står här och säger, I'm a man! Och hon går, bara för att jag låter det vara min man. Och han säger, jag är en man! Och hon säger, du får dominera mig för jag låter dig dominera mig. Han säger, I'm a man! Och hon säger, jag har fått nog av det här. Sen kommer vi till driven, den sista dansen. Han har energi, hon har energi. Båda två kör och kör och kör och kör! Och ni vet vad händer då? Tack så mycket för den fantastiska linjen på dig. Att lägga på minnet. När ni tittar på den här finalen.